Alltså jag spänner hela benet. Ja, det var så att du spänner hela benet. Magen. Ja, ja, ja. Ah! Oj, jag väcker mina barn. Nice. Mamma. Vad fan var hon mycket slöare här? Nej, jag måste ha bytt perk. Åh, jag hör han sjunger. Helvete, sluta. Nej, han är framför mig. Det var jag. Men vad fan, du skrämmer ju skiten nu med. Vänta tills han kommer då. Nu ska du få rejält med smisk, vet du. Jag visste inte ens vart jag skulle någonstans ju. Vart vill du hänga? Helst inte alls. Där vill någon kuta iväg, ja du kan få hänga här. Har jag en anledning att stå vid dig också? Ska jag skydda den här generatorn? Nej, det ska jag inte göra med. Man hör nynnandet hela tiden. Oh, jäklar vad jag är. Ja, det är ju inte alls jobbigt liksom. Nej, han är här igen. Jävlar vad han är. Nej, just med, just med. Kom hit. Oh jävlar. Oh. Han är efter mig uppe, tror jag. Jag är lite rädd. Nej, han är inte. Han är här. Alltså jag spänner hela benet. Ja, det var så att jag spänner hela benet. Magen. Ja, ja, ja. Jag väcker mina barn. Men vart är de här generatorerna? Jag hittar ju ingen. Nej, jag lägger bara på spelet. Den där reaktionen. Nej! Träffa inte den här dig. Var fan är du? Kan jag typ sluta blöda eller någonting? Ja, men du måste bli healad av någon. Man kan heala varandra för man sluter på varandra. No. Och det är också liksom bara musik. Jag vad du har fixat den här. Synd att jag skulle sparka till den. Vad är de här totengrejerna för någonting? Den stänger av Skeptus Abilities. Om den brinner under ska du inte beta på den. Jag vill inte göra det här för Skeptus kan se det. Nej, men gör det inte då. Vad för någonting med. Alltså jag hör ju den jävla sången hela tiden. Ja. Alltså du sprang framför näsan på mig, Skeeto. Jag hoppade in bakom dig och stod där ett tag och du vände om till slut. Det finns ju skåp och sånt man kan hoppa in i också. Det kanske inte så förut. Nej. Och gömma sig liksom. Och jävla fågel också. Mm. Jag tror det. Du vet ju inte jag vad han har för perks, men han kan se om man har de perksen när fåglarna rör sig. Nej. Så han liksom vet att det är någon närheten utav dem. Nej. Jaha, tjena, vi hörs. Hitta mig, helvete! Jag hörde någon ligga eller stå här inne och stöna. Oh, alltså, de här ryckarna, det här är för mycket för en gammal mans hjärta, liksom. Ja, ja, jag håller på att avliva. Vad ska man göra när man ska trycka space? Jag fattar inte. Inte för att jag går i generator, men... Det kommer ju upp en cirkel, ju. Ja. Det kommer ju... Det är ju som ett litet manke i cirkeln. När han är mitt före så ska man skicka på space. Man måste vara på alerten hela tiden för det går ju skitfort. Det gör det sannolikt. Och när du missar den, det är då det smäller. Och då är det dags att dunsta för då ser han det. Ser ni mig nu när jag sitter på den jävla kroken? Ja. Ja. Jag ser det klart och tydligt, Goldfish. du kan vara tyst. Kan du hjälpa Goldfish kanske? Nej. Om ni säger att ni ska hjälpa, då kommer jag. Jag håller mig så långt ifrån Goldfish som möjligt.
Så. Tack. Vem är det som sjunger då? Det är ju han! Ja, men den hör man ju hela tiden. Ja, det är men han är jättelångt bort så hörde han inte. Jag hör bara hjärtslagen när han är nära. Men sitter alla och gömmer sig och... Åh, den där axe-throwen. Ja, det var en yxa du kastade va? Ja. Du var ju så långt bort. Det är det. Hjälp! Vill du hänga på den här kroken, Jumbo? Eller den där borta? Nej, den är borta. Nej, men inte den här! Jo, varför säger du att du får välja för att få göra det sen? För att jag gillar det. Det var inte riktigt schysst. Ja, visst. Hur länge ser man fotstegen i marken då? Ett tag. Jag har inte lärt mig att man kan det. Nej, jag hade ju haft en perk sen, så jag gjorde det. Jag ska ta yxor, ingen plockar ner Jumbo nu, okej? Okay? Jag sa ingen plockar ner Jumbo. Precis, men, när du sa det så var ingen på mig. Stick med dig! Åh, herregud. Kolla vad jag har. Alltså jag har fan hjärtklappning för fan. Fan också. Jäklar vad ni håller på och fippla med mina generatorer. Nej då. Vill du hänga här i oss? Nej. Smack. Nej, men det var väl elakt. Nej, men du skriker. Jag orkar inte höra på det. Men sitter du på en krok nu? Åh, han är fastkrokad i det här spelet, vet du. Men då ska jag inte attempta escape då, för då dör jag lättare. Nej, jo det ska du. Ja. Alltså... Fuck den här. Jag håller på att plocka. Nej, spring! Ami! Kul! Jag trodde inte att han kunde göra det när man höll på att plocka ner någon. Nu får du faktiskt välja den här eller den där borta. Den där borta. Okej. Okay. Eller nej! Jag vill vara på den gesten. Den första. Okej då. Nu går till den. Nej! Den är den är det. Okej. Nej, men ta den första då. Okej. Nej, vad fan, du flyttar ju. Vad gör du? Kanske var därför jag ville att du skulle byta. Så att jag kunde. Jag är så koncentrerad så jag är knäpptyst på det. Hur healar man då, eller går det? Om man healar varandra. Ja, eller om man tar i buggan där kan man välja item. Det går ju att ta typ först item. Shit, vad lång tid det tar att reparera skiten då. Vad händer här inne då? Han är efter mig hela tiden nu! Alltså, nej, jag vill inte. Hur många gånger har jag hängt upp det, Jumbo? Det vet inte du. Nej, då hänger jag upp det om du inte säger. Ja, men det första kroken vill jag ha, det vet du. Det har jag sagt hela tiden. Ja, okej. Okay. Fan också. Det borde för er att generatorerna. Jag försöker åtminstone. Vad händer här? Någon som fixar en generator? Nej, inte alls. Nej då. Jag undrar hur många gånger jag har haft chansen att döda Jumbo men inte gjort det. Du har haft chansen att döda mig 3 gånger nu. Det är bra content nu liksom. Och jag inte. Det är bra content när man sitter knäpp i. Kan jag träffa den här jävla... Men du har dödat Jumbo nu eller? För nu ser man ju inte han. I'm alive! Nej, du rymde. Jag har varit lite snäll mot. Om man är snäll mot mördaren så är mördaren snäll mot dig. Ja, jag sa det. Kom efter mig. Sluta pilla här inne. Sluta med det där. Kom nu måste du ta din medicin. Jo. Åh, för fan.
Åh, mitt hjärta går på 180. Ja, ja, jag skämtar inte. Det är helt sjukt. Du kan trycka A och D goldfish hur du kan. Men du får hänga ett tag, om du inte dör nu. Okej, smack. Ja, dog han på en gång. Nej, men han fimpar mig på en gång. Jävla el. Den generatorn jag har försökt att reparera, den är ju typ klar liksom. Typ klar. Ska jag komma och sparka? Vem kan han vara efter nu? Jävlar, du fångar mig i rutan, oh my god! Men alltså... Tänk om jag skulle haft den där... vad heter det? Men som, hur escapar man liksom? Alla generatorerna fixas. Jo, men alltså... mördaren är ju svinsnabb. Men du måste hoppa över... Alltså... Du kan ju inte fimpa mig på det viset. Nej, då de får komma och hjälpa dig. Det är inte mitt problem. Alltså, inte jo, mitt problem. Upp till dig, kanske du. Så. Han är efter dig! Du säger det! Åh, jävlar vad nära det där var. Hur är det? Men här kan jag inte våta någonstans! Jag är glad för att jag inte har några yxor kvar som jag kan kasta. Nej, det fastnade ju! Det är ju svinjobbigt att titta på er. Du tycker det? Ja, jag sitter och kramar mig nu. Han är efter en ju! Nej, nu är det så. Jag ser inte att spänna benen. Spänner ni benen? Ja. Alltså gör han med flit att han inte tar eller var det jävligt snabb och springer. Jag vet alla inte. Det jobbiga är att man inte kan titta bakåt heller. Well, you're screwed. Åh, oh, där kom en yxa! Jag måste kolla på kastkusten. Det här går inte. Nej, det fick jag mig. Åh, herregud. Bra sprunget, Jumbo. Ja, säger han bara. Som typ, jag kunde ta det när jag ville. Det var Cassidy gör där borta. Nej, ska jag vara ärlig så tror jag faktiskt Cassidy går ut där. Jag kommer hitta den där jäkla härtrum på något vis. Om du inte flyr nu, vilket du kommer göra. Vad då för hatch? När det är en kvar så öppnas en lucka någonstans i banan. Jaha. Som den personen kan rymma ur. Vad fan? Fett OP. Ja, men det är bara när det är en person kvar också. Och den banan är aldrig på samma ställe. Det här känner jag in. Ja, precis. Den spånar in helt random. Du springer, Cassidy! Vem var det som spelade på 5000 timmar på det här? Han alltså, sitter knäppt tyst och är koncentrerad. Vänta, va? Du var där? Nej. Nej. Vad gör ficklampan då? Ja. Vi kan bländ. Jaha. Okej. Okay. Så det blir jo, det hänger kvar där borta. Hur fan lyckas du? Jag säger att det är mycket space där borta. Det är det va? Ja, nu är det kört. Det var mitt liv slut. Det var vanskligt. Aj, jag höll på att bajsa ner mig. Hela gamet. Ja, så vi måste gå kontrolltorka. Då ska ni bara vänta när någon spelade nurse på den här banan.